Hur läggs man som en sampe och välkommen ska ni vara till en ny liten Kanchak Low Offensive kompbyra idag. Idag kör vi Sapp. Hej! Och ja, vi kör på Mirage igen faktiskt. Jag såg precis att jag spelade på Mirage förra gången också. Men ja, jag var så sugen på Mirage och jag spelade Catch för när jag streamade och det gick inte jättebra. Så jag var sugen på att köra Mirage, så nu gör vi det. Men ja, det är väl dags att snacka med laget helt enkelt. Med en Sapalele Gubbi. Okej, så... Okej, jag är med där. We are premier. Och ni är med svenska? No, Norway. Just kidding! Nej, det är... We are from Sweden. Nej, fan nice. Åh, oh, bi. Blås upp! One mid, maybe short, one maybe short. Yes, nice. People be us. Fucking Pida. Typ det. One going back. Yeah. Det ligger en techline där på marken. Den är min. Och ni som kollar på den här videon. Jag tänkte spela med webcam. Oh my god, very... Men jag kände mig... Alltså mitt hår står åt alla håll och kanter. Och jag kände bara inte för det. Så vi tar det nästa kompid. Jag vet att många vill ha webcam. Ja, jag var lite rädd för det också, men ja. Hindenburg är engelska, jag faller i premade. Jag vet inte vad han sa där, men det var säkert något coolt. Ja, ni får gärna på oss vill du lämna like om ni vill se mer. Glöm absolut inte det. That's very important. Okej, okay, nu råkar jag hurta min team. Just det, jag har lirat ett game nu innan det här, och det var när jag streamade idag, och det gick inte bra. People on me. Annars... Ja. Yeah. Annars har inte jag lirat ett game på över en vecka. Jag har 7 timmar de senaste 2 veckorna. Vilket är väldigt lite för att vara mig. Oh! Last shot. Oh, it's one more. Ja, jag sitter inte och skyller på att det är därför jag kommer spela dåligt eller någonting. Men alltså det är bara, okej, okay, jo, kanske lite. Men det är därför jag kanske inte är den bästa spelaren idag. Men ja, så är det. Vi drar fram skärmen lite. Men hur mår du så? Ja, sur idag. These guys doesn't play like lens. Oh, jävlar, att de skriker lite. Det är superimt. Oh, jag det är måndag nu när jag spelar in det, måndag kväll. Och både jag och Sapp har studiedag imorgon. Mm. Och jag var ledig idag också. Måndagen. Jag var ledig och ledig, det var så vinter och dag. Alla skulle skilja förutom jag typ. Så jag drog hemma istället. Så ligger till där. Så jag har varit ledig. Jag har haft ett långt, en lång helg. Help, A-side 2. Planting. Vad plantar de? Standard eller? Ingen aning. Vad tar den? Nice. Okej, men det är fint, det är fint. Okej, jag ska försöka dö, jag ska försöka dö. Jag ska försöka att inte dö någonting i det här gamet. Sådär kan man inte säga. Det har typ aldrig hänt mig. Sen man får det på recording också, det ska ju vara... Det är coolt. Ja... Men hur mår ni då, gott folk? Ni ska kolla på videon. Okej, jag kan inte. Vi kör B eller? Ja, don't smoke slope yet. Watch pass. Okay. Alltså jag var så jävla glad när jag hörde att det var folk som snackade normalt i teamet. Alltså det är hela tiden jag ska räcka kombyrus. Alltså ni kanske tror att jag inte räcker komps ofta, men alltså jag räcker, ja nu har inte jag räckat på över typ en vecka. Men annars så brukar jag räcka typ flera så här, typ om dagen för att försöka få ett bra gameplay. Men jag kommer alltid med ryssar och jag kommer jag med folk som sitter helt tyst. Och inte vill snacka. Det är inte kul att kolla på när jag sitter och kör solkiwi och bara sitter helt tyst och försöker snacka med dem och ingen svarar. Så jag försöker verkligen få ett bra gameplay. Det tar tid. Och jag är glad att vi fick det på first try idag. Where? Cigarette. Okay. Jag pikar 1-3, hejdå, yolo. Macka. Jag vet. Nu drar vi en flash här. Oj, jävlar du, den här var dålig. Han är där, på plant. Åh du, jag eldar.
Ja, jag har 12 HP, jag får inte dö. No, right, side. Han är sight. Yeah. Wow. Alltså shit. Oh, wow. Jag förstår inte vad han kunde få mig. Fy fan, so lucky. But I don't know. Ja, det var bara tur. I can drop. Okay. Vill du av en eller? Ja, gärna. Ja, det får jag. Okay. Nej, men han stod där och skakade på skallen och ville ha någonting där. Jag har inte dött den, så jag känner att det här är coolt. Och just det, jag drivrankar till. Ja, jo, det kanske jag hade gjort förra videon också. What? Okej, gå A du. I got A, watch me. Bra så. Fucking mid. Wow. Ladder. Connector. Är ni ladder va? Jag tror inte det. Connector var typ 2 pass. Va? Oh my god, det såg inte. City is going in kitchen. Så smygare. Ja, det gick ju bra med att inte dö det gamet. 4 runder höll. Nej, men vad fan. Ja. Vad fan. 4-0, alltså det är bra att vi... Ja. En bra start, liksom. Det är ändå rätt jämna stats, det är coolt. Mm. Men, ja. Jag tänkte streama lite idag och du gjorde det i typ en timme. Och sen så... dedosades Twitch eller något. Jag fattar inte. Så det gick inte. Några kunde kolla på Twitch, men det var inte många alls. Men typ de flesta bara så dog Twitch för. Och det var synd, det var typ så i en halvtimme kanske. Och sen typ kom tillbaks. Så till som kollade på min stream då, undrar vad som hände, så var det därför. Ja, vad gör vi? Jag kan fortsätta gå och be. Gör vi. Someone Josh. Needs to go short, I think, if not already. Har vi köpt? Jag köper fan också AP. Det är jättegörda av mig, men vi får bidra nu. Precis. Åh nej, alltid laggar! Fan. Smoke han du. Död be oss. Okay. Jag kommer att bli sån. Connection med. Pika då. Okej, en är... Mid. Too short. Aaaaaah! Åh, fy fan! Shit, vad lucky är. Åh, han är skadad, Pius. One in connector. Actually in connector. Vad sa han? Fucking low, 1 HP. 1 HP connector, 1 HP. Åh oh, herregud, vilken panik det där var. Det är Connector. Wow, så att det borde jag. Jag vet. Ja, oh, alltså du ska ha sett. Bomben är Connector. Ja, men han kan ju vara någon annanstans. Jag håller allt, du får hålla vapnet. Här, ta det där vapnet. Tack. Fan vad fin AWP. Det är min decoy på den här. Jag tror dem, han är död. Bra, alltså fan vad fint liv. Guys, gotta give info on me if they come in. I get fucked from connector every round. I get fucked from connector. Kill spell. If you can M4, what's up? Jag då på den. Okej, thanks. Samuel, jag går med. Ja, jag med. 2 av fler spelare, fan gör jag. Eller kör mid, go mid. Kan someone go B, please? Vi faller på BR liksom. Det kommer säkert bli det också. Det kommer alltså ingen är här igen. Kan vara smokes på helt random bara. Laying down smoke. How did you know? En är träffad. Nice. Air
ramp something. Det känns jävla oskönt att lira med det. Flash it when they come up. Måste sitta skitnära skärmen. Underground. Jag håller connector, gå Zapp, gå djungel och håll sight. Jag håller connector. Ja men fan, de blir boostade. Yeah. Åh, B-sight. Och så chokar jag. Får jag träffa honom? Eller kanske var nöjd då? Oh, jag visste de skulle komma underground. Rush mid. Det låter fan som en bra plan nu. Men åh, vilken tjockis han har. Han är vit. Han har AWP. He's hurt, up in mid. Bra, kom igen då, döda! Nice! Shit. Du sitter han av. Oh, jag fick den på något konstigt sätt. Aj! Så han är underground. Va? Så han, choka inte. Ja, han hoppade in i connected. Vi borde nästan savea vapen. Save. Fan, det var bra eko alltså. Fett bra eko. Maybe we'll stay. Can you watch BLs? Han kommer gå upp i ljus, för jag kommer dö. Ja, han tar den. Jag kommer säga att jag blir knivad. One mid. Han måste ha sett mig alltså. Ah, nice eco. Jag såg en drop. Jag köpte lite granat istället. Nej men vad fan, jag hade jag kan droppa sen. Vad fan är det för skräckfilm på ettan? Okej, jag får. Åh, fy fan, vad what the fuck, vad vidrig film. Okej, det där var inte nice. Smoka inte. Nej, nog ingen smoke. Minus 66 palace. Gasa B-clear. Nice. Kom med smidon. Akta din AWP alltså. One A-ramp. Nej! 42 på honom. Varför gjorde du så? Sa du mig? Jag frågar, jag vet fan. Fucking lucky. Tetris. Ramp. Hoppar han över till stairs nu får jag damp. Måste jag med? Åh nej! Han är ute mid alltså. He's on mid maybe. Ja. Yeah. Han kommer gå B, tror jag. Så jag tänker stå där och vänta. Han kommer säkert gå B-hus. Går han av så får jag bara retaker. Does he have a bomb? Ja, jag tänker så. Eller man ser min AP. Jag tror det. Jag tror inte vi ska poppa heller. Jag vill komma upp på den här kanten. Aha. Aktivt sånt här går igenom kitchen och bara dör det därifrån. Ja, han går då. Han tar ut också den där smygen. Throwing smoke. Kan han redan komma dit? Yeah. Nice. Thank you. Alltså, du är klutsch king alltså. tack. Alltså jag har något tics och alltid tar sönder de här plantorna. Okay, I'm gonna try mid again.
Whew! Oh, do you wanna try mid? I can drop. Ja, jag kan gå mid. Tack så mycket. Tack, tack, tack. Men alltså, det är sant. Ja. Alltid, varje gång. Inte varje gång. Va? Vem tog min AWP? Fan. M4. Sapp, M4 i CT. M4 har spawn. Ja, oh, det är fan en red dot. Ja, jag trodde jag droppade den till dem, men jag tog tydligen upp den. What the? There's like 3 mids. Gör dem. Oh. Nice! Fin, asså det var hot rod. Det var hot rod. Så byter du bort den. Nu blir jag besviken. Alltså det är skins om, jag spelar bättre med skins. Och choklad. Åh, oh, fan också, jag har den där chokladen hemma, så fan går ner och tugga lite på den. I can pick slope. I'll go B then. No one's low. Underground. I think. No. Injure my compass. Inte mid, typ. Mid, clear. Typ. Ja. Där vi var. Sight. Oh my god. Aj, fuck. Oh, jag fick en med det. One jungle. Watch out window, purple. Men wow. Vad jungle, ja. Minus 50. Minus... Planet already. 38. Vad gör lila? De är två bakom kvar. Sandwich. Åh oh, nej. Ja, oh, det var inte så smart att gå ut så där kanske. Trapporna är fan förbjudna. Ja, det är fan förbjudet alltså. Fast jag gick upp där förr när jag dog också, så det var inte så mycket bättre. Jo, men du hade ändå... Are we buying? Okej. Okay. Jag köper glass cannon. No, it was eco-bag. Okay. Fan skulle jag veta det? Jävlar. People mid. What the fuck? You can take me up. Don't peek! Okej, nu hade jag världens flax, men... Free mid or something. Åh gud, laggy fan. Han laggy lite alltså. Åh, du är så YOLO. Gör inte det igen. Alltså ni... Fan, alla går ut och pikar och bara får lågt HP. Det är bättre, alltså det är 4-4. Jag försöker spela. Alltså, försöker vinna det så här. Okej, alla är typ mid. Pikan. Please, don't pick mid. Don't pick mid. Det är så jävla lätt för dem att bara pika window och bara... Watch my right. Ja, bra håll alltså. Getting wallbanged, gonna die. Wow. Och akta en kanadare, du dör. Det är fan konstigt att han inte dog av mina skott. Jag träffar honom typ 3 gånger. Åh, oh, wow, jag fan kommer... Connector, oh. Watch connector. Jag går tillbaka. Jag måste korta, akta kortare så. Ställ dig bakom bench och bara göm dig. Vänta på plant. Och det här kanske också. Ja, bara står. Okej. Ja. Han var ju med, va? It's A. Connector. Hold. Wow, shit. Det där gick inget bra. Ah, that's so bad. Nice try, guys. Maybe if I stopped him from defusing, but it was too much. De är ganska bra där vid midden, så. Är det rush mid? Nade! Bio nade, nade mid. Alltså jag ska fan, jag ska gå all in för den runnen alltså.
Jävlar. Come on, guys. I'll go from connector. Yeah, me too. Den här går alla slow typ. Nej, men alla middar emot. Nice, bra. Nice! Ja. Watch out underground or something. I'm only connector. Site skulle fungera. Ja, nu hade vi lite tur där, men... Nice tactic. Yes. Upper mid. 1-2. Oh, nej. Hi, dude. Hi. Yes! Oh, he was left side. Nice round. Det känns gott att vinna. Jag spelade facet för att förlora, som jag sa, men alltså... Facet är inte samma grej. Folk bara lämnar där och man blir typ inte bannad och det är så här... Ingen bryr sig. Ingen rank, eller jo, man har en rank typ, men alltså ändå inte. Det är så här... det är inte samma grej. Komp är... det är life. Alltså, de har typ inte gått ben en enda gång, så... De har fan inte plantat B någon gång. Stöpte för lättast. Ja, det var en dyk vad jag gör. Stöpte för lättast. Nej, jag går inte. Ja, B är clear. Eller? Ja. Nej, hur tog han inte? Or? Jag säger. One A site. Tetris, he's jumping out. He's one decent. Last one decent. Vad är det? Det är där man alltid plantar bomben. Okej, han var då. Åh, okej, han död. Bra. Take my op, please. On stairs. Fy fan, det var en killa, så jag har slösat helt mörk på honom. Nice, thanks. Alltså, jag tog den i legit sista sekunden. Nej, någon har förlåt. Just one drop, please. Nürnberg. Ta en out, snabbt. Thank you, man. Åh, jävlar, man snabb. Så du tack, gubben. Yeah. Ha! Tyckte du lät sådär. Är du god, eller? Ja. Ja. 4 mil utanför. Ja, det är gött. B. It's B. Guys. One sandwich. I think. Hur överlever jag? Let's be also think. No. Sorry. No, connected. Throwing flashbang. Yo, why the fuck you lie? Ja, det är fan bra Alva alltså. Bra Alva, boys. Good Alf. Det är fan bra. Jag ligger sist, det är fan bra. Nice. Okej, vad ska vi göra? Rush B. Ah, okej, det är en timer. Vad är du för någon då? Vad jag är för någon? Nej, vad du är för någon? Jag är en dinosaurier. Det var så fan. Ja, nej, jag är en kobra. Jag är en kobra, det ser du i mitt namn. Va? Guys, rush B, not A. Rush A. I will fake A. Okay, A or B? A or B. I'll say B. Rush B. Yeah, B and yellow fake A. Yeah. It's gonna work, trust me. Yeah. Oh wait, give me the bomb and you all go B and I go palace. Yeah, okay, yeah, you do that. Yeah. Just for fun. Come on, guys! Come on! Do it for the vine! Men grön kommer ju... Ja, bra. Åh, det skulle decoy ett B just, så skulle jag sitta som rådde 10. Come on, guys! Come on! Knife till 10 vi! Knife! Come on, guys! We got this! Just leave yourself! Alltså, vi har ju B-side! Something!
One short. Ah, nej! Oh fuck, last short. Han tror det är plantat. What crazy motherfucker is short? Fan, vilken taktik asså. Han är ladder under. Oh, nice. Nice run, guys. I don't even think he knew it was it, eh? No. Alltså, jag har fan dött 5 gånger bara. Jag är fan, det är, jag är stolt asså. Fan, pris till mig. Let's go middle. Mid! Oj. Come on, guys. Midway or yeah. Mid short to be. Okay. Now watch me mid. Now watch me nade. There a bit. All behind. Suka biet in the long way. Lucky people. Lucky people. Oh, they all rushed. Nice. I wanna go there. Har du djungel? Watch me whip. Mute jag från dig i en game alltså. Ja, förlåt. Jag kan muta dig också. Alltså, jag hör hur de står. People in jungle. Stanna, kom in där så får jag en free kill. Yes! Du är glad alltså. Du drog Samuel. Nej! Last window. He got AK. AK. In the jungle. Kill him, please. Nice! Take the AK. Jag fick skin AK. Och vems AK är det då? Ja, men Sabbe! Can I get drop yellow? AK, please. Oh, fan, det där är min vulkan, lilla jävel! Ja, det var en frontside miss. Thank you, dude. Oh, nej, det var... Nej, han tog fan min vulkan! Den där jäveln. Ah, fast, ja. Det var ju svensken också. Jävla svensk. Ja, fast... Kan vara kul att testa lite nya skins. Kul lite poster. Kommer du köra BS här? Two connector, two. Maybe three. One B. Last B. I want three kills, guys! Sista är B, men jag tycker ändå att gå och planta B. Läs om att han var B. Nej. Yes. Yes. Why the fuck you... Oh, then my headset is broke. Why you always lie? Eller... Oh, yeah. Why the fuck you lie? I love the way it hurt. Det var så awesome. Go mid, maybe. Or something. Har du tänkt på att på den nya uppdateringen så blev fingrarna mycket skitigare? Impounds with a bomb. Får ju fan tvätta händerna alltså. Oj, watch it. Åh du, den där flashen var ju fett mysig. Jag är ny. Då. If you guys push B again, I can plant A. Åh nej, korta! One short. Men, vad är det med han? Vi har, alltså, vårt lag tror typ att vi har vunnit det här gamet, men alltså, det är fan... What? De killar på taget. Stead. We got time. I got him at least. One is jungle, I think. Yeah, he's stairs now. Stairs. I'm going B. One still on A. Vad gör du, Saman? Ja, jag är död. Det är sot. Tack. Ser jag. Nice. Vad är det? Last guy's on A. Ah, okay. Suka i dina sjöj. Suka blätt. Fan vad han är gul. Suka blätt. Jag är så jävla törstig. Tycker jag du går ner och dricker? Det är alkohol klar där säkert. Fan, köpa bi... Jag vill säga. Ta en BCA. BCA. Vad är det för smak? Sura kolnappar. Va? Är det gott? Mm, det är skitgott. Smakar godis.
all, alltså det är som saft alltså. Ja, men jag har druckit så mycket så det är inte gott. Alltså vad gör BC? Är det återhämt? Det hjälper det växa typ, jag vet inte, jag bara hört det. Ja. BC, alltså det är fan någonting jag inte tror på alltså. Är det någonting, ja, det som du kan tro på? Vad sa du? Att det är en rich bear han dricker typ, han dricker aldrig vatten, han dricker bara. Jag vet, men alltså... Ja, vad fan. För er som inte vet vad vi snackar om nu så är det någon så här... Ja. Ett kosttillskott som kan skriva av. Som man kan genom att träna. Som man tydligen ska återhämta sina muskler bättre. Men alltså det känns ju... Ja, ni hör ju hur det låter. Folk köper det för att det smakar gott. Ja. Det är ingenting jag lägger mina pengar på. Nu kommer team flash här. 1, 2, 3. Okej. Se till och med till att det går. Two jungle. Jungle. Slagerfausen! Ja, jag fick den. Jag hoppar det är B. Han är min, han är min, han är min, han är min, han är min. Pika då, jag vet att du står där. Han är vänster där. Yes, döda, döda. Är det så, men det är snyggt. Han överlevde. Vem alla fuckar? Ja, han är min, han är så min! Han springer iväg. Tack för ett T-flash. Han är min, han är min, han är min. Vad då då? Yes! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, alltså, oh my god. Fan, jag blir flashad alltså, lite grann. Men jag tycker om mina flashes. Ja, de var väldigt mysiga och trevliga. Jag gjorde det bara för att förstöra för en sekund. Well played guys. Han är sist med kod på 1.1. Ja, fan. Eller en kod på 1, eller jo, en kod på 1.1. Nej men alltså jag är fan nöjd med gamet alltså, seriöst. Men de är två stycken då. Too slow, go away. Too slow, they're rushing Tina och they're backing up. Kom igen nu sa han, ta hållet då. Annars blir jag väldigt arg med. Hans huvud visades. He's aiming palace from sight. Oh! Jungle. Jävlar, ryssen hackar vi för fan. Får du läst? Okej, stäff. Jag såg henne, alltså det är så jävla, det här är lätt. Nej, det var du! Vad fan, vad han var snabb alltså! Samuel, jag drog 27 på honom. Han var ju jättesnabb. Som du kunde testa 63 på honom, jag ska vara. Ja, då kunde man höra den här sprang. Ja, men jag var ju fast i mitt lilla scoop där i min AVP'n. Ja, jag vet, jag vet. Det var min ursäkt. Vad är din? Lite långsam bara, men vad fan, det kommer med tiden. Och sen är det sent också. Ja, okay. Ja, precis. Men alltså, vad fan, han var ju jättesnabb alltså, eller? Ja, jag tror att det var mycket. Är så jävla enkla av alla fall, men... Åh jävlar! Mitt hjärta! Mitt hjärta! Åh fy fan vad rädd jag blev! Helvete, jag hoppade till i stolen! Ja, en på B alltså, fy fan vad han skrämde mig alltså. CT och B, CT och B, CT och B, ni har all information ni behöver. Nu är jag på korta och här, ja. Aha. Fint liv boys, jag tackar för mig. Nu ska vi leda. Vad får jag för då? Nice, en sån där. Åh, kolla jag fick, kolla jag fick. Oh shit, jag är rik. Jag är rik mina vänner. Jag är rank 35. Ja, men gott folk, om inte du nog bla. Om inte tycker videon var bra, glöm inte att lämna en tumme upp, en like. Så se jag ifall ni tycker sånt där är roligt. Ja, då syns vi i nästa video. Ni får det så bra. Hejdå. Hejdå. We'll be right back.